ropar han att man ska göra. Man ska alltid testa publiken innan. Så att, nu ska vi se här. Nu kör vi bara lite pianokomp och så får vi se vad som händer. Men vet du vad? Jag vill inte ge ett utlåtande till detta, men nu tar vi från tårna med hela kroppen. Är ni med då? Little Joe from Chicago!